Ett. Två. Kör. De är iväg. Lopp tre. Ledningen har ett. Reimi Bläsa kommer på bred front upp som andra. Kommer det sex. Bara snygg. Vi har där utvändigt också sju. Berglund svarta. Åtta. Vilddonnan. Sex. Bara snygg. Tar sats fram mot ledande ett. Reimi Bläsa. Vi har där bakom nummer sju. Berglund svarta. Fram invändigt finns ett. Mina, två. Mina CG. Har i sin rygg nummer nio. SP Vilde. Samtidigt så pressar sex bara snygg på ledande Reimi Bläsa. De har inte bestämt sig där framme. I andra paret ytter en bit ner finns åtta Vilddonnan invändigt där. Mina CG nummer 3-2. Då har sex bara snygg tagit över kommandot. Öppnar halvarvet på 30,0. Längre ner i ett andra spår finns sju Berglund. Diskvalificerad nummer 14, Drängens pöjk Daniel Wejersten. Längre ner på innerspår, 9 SP Vilde har på utsidan, 7 Berglund svarta. Där bakom finns på väg fram i tredje spår då nummer 13 Techno Viking. Går snabbt fram emot ledaren. Galopp utvändigt i kön för nummer 10 Rönningsgötten. Där finns också på innerspår nummer 3 Magnetta och nummer 4 Lillsigne. Och galopperar Techno Viking utvändigt ledaren när han precis hade parkerat utvändigt de ledande nummer 6 bara snygg. Det har också varit markförlust för 11 Obelix Rex. Vi har där avslutningsvis i andra spår 12 Halsta Bamse. Där finns också Monodin AM. Varvet 31,4. Då har nummer 8 Vilddonnan övertagit kommandot från bara snygg. 7 Berglund svarta är utvändigt ledaren. Där har vi 9 SP Vilde Lillsigne. Då kommer Techno Viking på väg fram i spåren återigen. Där bakom i ett andra spår också sitter 15 Monodin Halsta Bamse ansluter. Det gör också 11 Obelix Rex. Det är de som sitter i ett andra spår på väg framåt. När vi nu har dem ut på den sista bort långsidan. Vilddonnan nummer 8 främst. Bara snygg rygg på ledaren. Tredje in men ett Reimi Bläsa. Där bakom finns Magnetta Minna CG. Det är fältet som nu strax kommer upp till 1500 meter. Vilddonnan är främst. 1500-ringen 30,9 fram i fjärde. Fjärde spår kommer då 13 Techno Viking. Vi har där i tredje en galopperande 4 Lillsigne. Tar med sig några bakifrån. Det var galopp för Monodin AM Halsta Bamse när vi nu går in i slutsvängen med 8 Vilddonnan främst. Då är han upp utvändigt återigen nummer 13 Techno Viking i rygg på ledaren. Letar bara snygg efter lucka. Galopp invändigt för Reimi Bläsa. Vi har däremellan hästar också 7 Berglund svarta. Återkommande 11 Obelix Rex kommer långt ut i banan. SP Vilde försöker när vi nu har upploppet kvar. Leder gör Vilddonnangrepp i andra spår för 13 Techno Viking. Bara snygg har hittat lucka. Obelix Rex galopperar. Vi har Techno Viking. Bara snygg närmar sig. Reimi Bläsa fastlås kastas invändigt. Techno Viking leder. Bara snygg upp på utsidan. Ordnar till den sista biten. Vi har dock 13 Techno Viking.